Jag kör på nu. Med cash. Nej, fan. Var det bra eller? Inte bra. Ja då. Inte det. Jag kan sitta så här. Nej, skitsamma. Jag sitter väl som en brun. Det är biroll. Så att säga. Sitter som den konung jag är. Kolla vad jag dricker. Jag dricker Grolsch. Best beer in the world. Jakob, gud vad gott det är, Jakob. Oj, vad gott det var. Oj, vad gott det var. Oj. Grolsch. Oj, där ser man. Den gubben har jag aldrig smakat på. Nej. En klunk. Nej. Jag bara skojar. Riktigt gott du.